Minna. Jag är jättenervös. Det ska du inte vara. Jo. Vad ska du sjunga? Because of you. Jättebra jobbat. Tack. Man kände ingen nervositet. Och vi har eftersökt att det ska låta så här idag. Tack. Och dra mig baklänges. Såja, äntligen. Och nu verkar juryn återigen trivas på jobbet.